Sydöstra Sverige har vi stor biogaspotential. Vi har mycket gödsel, vi har mycket slakteriavfall och hushållsavfall. Vi har också många lantbrukare som vill investera i biogas. Vad vi behöver är att utveckla marknaden så att fler bussar går på biogas, att det finns ett tankställe i varje kommun och att vi får igång vår produktion av flytande biogas så att vi kan utveckla marknaden till tunga fordon, köpfart och industri.